Hej! Jag heter Peter Dahl och jobbar som gruppchef och säljare här på Specialteknik. Idag vill jag visa hur man kan få en PIN-kod på sin Signup Pure. PIN-koden gör ju att vi får en betydligt säkrare installation så ingen riskerar att koppla upp sig mot fel display eller att någon kopplar upp sig samtidigt som någon annan redan är igång och gör en presentation. Jag har redan loggat in i min Signup och de här inställningarna hittar vi under Mirror. Här har vi vår första Mirrorcast. Det är då den som styr för Windows-datorer och Androider. Och Mirrorcast PIN är redan enablat här. Vi har AirPlay som är då för Apple-datorer. Här har vi AirPlay PIN och den är också enablad just för att få en PIN-kod. Och längre ner så finns det också möjlighet att få något som heter Dynamic PIN. Och det betyder att den förnyar PIN-koden efter en viss tid. Vi kan ställa tiden allt ifrån 10 minuter och längre tid. Och då kommer inte att gamla PIN-koder fungera längre utan man måste hela tiden skriva in den nya PIN-koden. Och får man ett större rum så kan det vara bra att få PIN-koden lite större storlek. Så att här finns tre storlekar att välja på. Small, medium och large. Vi väljer en medium här. Och när vi är färdiga så trycker vi på save. Och då har vi gjort den här installationen klart. Det var allt för den här gången. Men om ni är intresserade av att veta mer om Signup Pure så har vi gjort en mer produktspecifik informationsfilm. Ni hittar den på vår YouTube-kanal. Och är ni redan på YouTube så hittar ni en länk i beskrivningen nedan. Har ni andra frågor kring installation så finns ett flertal videos på ämnet att se. Dessa hittar ni också på vår YouTube-kanal. På återseende!